Väder. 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 Bröst. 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 Leva. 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 Vatten. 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 Lätt. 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 Klassrum. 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 Lim. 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 Vem. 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 Tunn. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Väder. Väder. Bröst. Bröst. Leva. Leva. Vatten. Vatten. Lätt. Lätt. Klassrum. Klassrum. Lim. Lim. Vem. Vem. Tunn. Tunn. Ha sönder. Ha sönder. Flyga. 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 Söt. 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 Röd. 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 Rör. Rör. Rör.
rör, fånga, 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 ensam, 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 besök, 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 volleyboll, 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 fot, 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 bakom, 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 flyga, flyga, söt, söt, röd, röd, rör, rör, fånga, fånga, ensam, ensam, besök, besök, volleyboll, volleyboll, fot, fot, bakom, bakom, kontrollera, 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 ben, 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 rena, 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 kjol, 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 stanna kvar, stanna kvar, stanna kvar, stanna kvar, börja, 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 socker, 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 mjölk, mjölk,
Mjölk. Mjölk. Näsa. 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 Tillsammans. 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 Kontrollera. Kontrollera. Ben. Ben. Rena. Rena. Kjol. Kjol. Stanna kvar. Stanna kvar. Börja. Börja. Socker. Socker. Mjölk. Mjölk. Näsa. Näsa. Tillsammans. Tillsammans. Lärare. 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 Hungrig. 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 Skjorta. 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 Sjuk. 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 Godis. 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 Passera. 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 Hata. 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 Go. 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 Blå. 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 Polis. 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 Lärare. Lärare. Hungrig. Hungrig. Skjorta.
Forta. Sjuk. Sjuk. Godis. Godis. Passera. Passera. Hata. Hata. Gå. Gå. Blå. Blå. Polis. Polis. Lektion. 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 Anka. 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 Ge. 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 Mycket. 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 Vita. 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 Potatis. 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 Se. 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 Långsam. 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 Slips. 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 Räkna. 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 Lektion. Lektion. Anka. Anka. Ge. Ge. Mycket. Mycket. Vita. Vita. Potatis. Potatis. Se. Se. Långsam. Långsam. Slips. Slips. Räkna. Räkna.
mus, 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 mus. Ursäkt. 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 Kör. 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 Törstig. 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 Get. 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 Vår. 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 Dö. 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 Djur. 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 Ung. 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 Lycklig. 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 Mus. Mus. Ursäkt. Ursäkt. Kör. Kör. Törstig. Törstig. Get. Get. Vår. Vår. Dö. Dö. Djur. Djur. Ung. Ung. Lycklig. Lycklig. Gul. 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 I. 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 Bakåt. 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 Ljuv. Ljuv. Ljuv.
Ljuv. Bra. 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 Ägg. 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 Nu. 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 Kök. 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 Hacka. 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 Vänta. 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 Gul. Gul. I. I. Bakåt. Bakåt. Ljuv. Ljuv. Bra. Bra. Ägg. Ägg. Nu. Nu. Kök. Kök. Hacka. Hacka. Vänta. Vänta. Baka. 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 Kärlek. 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 Strumpor. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Bra. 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 Jacka. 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 Falla. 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 Tand. Tand.
Tand. Tand. Igen. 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 Lejon. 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 Baka. Baka. Kärlek. Kärlek. Strumpor. Strumpor. Tvärs över. Tvärs över. Bra. Bra. Jacka. Jacka. Falla. Falla. Tand. Tand. Igen. Igen. Lejon. Lejon. Axel. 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 Promenad. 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 Jobb. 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 Bok. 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 Stark. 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 Rik. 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 Dansa. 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 Häftigt. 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 Sväng. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Axel. Axel. Promenad. Promenad. Jobb.
Jobb. Bok. Bok. Stark. Stark. Rik. Rik. Dansa. Dansa. Häftigt. Häftigt. Sväng. Sväng. Ring upp. Ring upp. Sova. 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 Köpa. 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 Stå. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Penna. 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 Vilja. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Snabb. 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 Moster. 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 Farbror. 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 Sova. Sova. Köpa. Köpa. Stå. Stå. Ha på sig. Ha på sig. Penna. Penna. Vilja. Vilja. Tycka om. Tycka om. Snabb. Snabb. Moster. Moster. Farbror. Farbror.
Nötkött. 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 Tror. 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 Delfin. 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 Punkt. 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 Arg. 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 Knä. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Vegetabiliska. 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 Torr. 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 Bära. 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 Nötkött. Nötkött. Tror. Tror. Delfin. Delfin. Punkt. Punkt. Arg. Arg. Knä. Knä. Känna till. Känna till. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Torr. Torr. Bära. Bära. Räv. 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 Grå. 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 Borsta. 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 När. När. När.
När. Studerande. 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 Prata. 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 Fotboll. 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 Tidigt. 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 Klocka. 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 Våt. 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 Räv. Räv. Grå. Grå. Borsta. Borsta. När. När. Studerande. Studerande. Prata. Prata. Fotboll. Fotboll. Tidigt. Tidigt. Klocka. Klocka. Våt. Våt. Avsluta. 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 Mage. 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 Leende. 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 Dörr. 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 Känna. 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 Tvätta. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Följ. Följ.
Följ. Följ. Svår. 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 Gruta. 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 Avsluta. Avsluta. Mage. Mage. Leende. Leende. Dörr. Dörr. Känna. Känna. Tvätta. Tvätta. Njut av. Njut av. Följ. Följ. Svår. Svår. Gruta. Gruta. Tillbaka. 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 Golv. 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 Mor. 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 Kyckling. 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 Skära. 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 Oroa. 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 Brorsan. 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 Varm. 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 Resten. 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 Gråta. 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 Tillbaka. Tillbaka. Golv. Golv. Mor.
mor, kyckling, kyckling, skära, skära, oroa, oroa. Brorsan. Brorsan. Varm. Varm. Resten. Resten. Gråta. Gråta. Runda. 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 Orm. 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 Sitta. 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 Måla. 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 Tärningar. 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 Middag. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Farfar. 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 Hård. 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 Katt. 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 Runda. Runda. Orm. Orm. Sitta. Sitta. Måla. Måla. Tärningar. Tärningar. Middag. Middag. Använda sig av. Använda sig av. Farfar. Farfar. Hård. Hård. Katt. Katt.
Blåsa. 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 Sax. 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 Flytta. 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 Svag. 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 Mat. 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 Väska. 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 Beröm. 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 Sur. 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 Tryck. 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 Byxor. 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 Blåsa. Blåsa. Sax. Sax. Flytta. Flytta. Svag. Svag. Mat. Mat. Väska. Väska. Beröm. Beröm. Sur. Sur. Tryck. Tryck. Byxor. Byxor. Skön. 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 Dyr. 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 Skrika. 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 Växa. Växa. Växa.
växa innan trevlig blomma kläder ganska studie skön dyr skrika växa innan trevlig blomma kläder ganska studie på tallrik gris ha frånvarande komma lära sig ner
Ner. Ner. Peppar. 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 Caps. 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 På. På. Tallrik. Tallrik. Gris. Gris. Ha. Ha. Frånvarande. Frånvarande. Komma. Komma. Lära sig. Lära sig. Ner. Ner. Peppar. Peppar. Caps. Caps. Hund. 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 Simma. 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 Hoppa. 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 Ris. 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 Sätta. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Arm. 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 Värma. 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 Skratt. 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 Skriva. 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 Hund. Hund. Simma. Simma. Hoppa.
Hoppa. Ris. Ris. Sätta. Sätta. Kolla på. Kolla på. Arm. Arm. Värma. Värma. Skratt. Skratt. Skriva. Skriva. Behöver. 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 Små. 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 Hatt. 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 Spela. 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 Bröd. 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 Post. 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 Prova. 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 Göra. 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 Läsa. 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 Aldrig. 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 Behöver. Behöver. Små. Små. Hatt. Hatt. Spela. Spela. Bröd. Bröd. Post. Post. Prova. Prova. Göra. Göra. Läsa. Läsa. Aldrig. Aldrig.
Växla. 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 Lära. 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 Höger. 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 Lång. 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 Öppna. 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 Salt. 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 Får. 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 Stor. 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 Kort. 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 Öga. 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 Växla. Växla. Lära. Lära. Höger. Höger. Lång. Lång. Öppna. Öppna. Salt. Salt. Får. Får. Stor. Stor. Kort. Kort. Öga. Öga. Fylla. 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 Sjunga. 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 Frukost. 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 Träffa. Träffa. Träffa.
Träffa. Dålig. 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 Tjock. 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 Nacke. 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 Döda. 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 Armbåge. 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 Kall. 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 Fylla. Fylla. Sjunga. Sjunga. Frukost. Frukost. Träffa. Träffa. Dålig. Dålig. Tjock. Tjock. Nacke. Nacke. Döda. Döda. Armbåge. Armbåge. Kall. Kall. Fråga. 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 Tacka. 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 Säga. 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 Plocka. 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 Kniv. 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 Läkare. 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 Springa. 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 Runt. Runt.
Runt. Runt. Förstå. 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 Lilla. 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 Fråga. Fråga. Tacka. Tacka. Säga. Säga. Plocka. Plocka. Kniv. Kniv. Läkare. Läkare. Springa. Springa. Runt. Runt. Förstå. Förstå. Lilla. Lilla. Tå. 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 Kock. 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 Fläsk. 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 Ansikte. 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 Stol. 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 Cykel. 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 Hitta. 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 Gammal. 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 Anlända. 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 Mormor. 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 Tå. Tå. Kock. Kock. Fläsk.
Fläsk. Ansikte. Ansikte. Stol. Stol. Cykel. Cykel. Hitta. Hitta. Gammal. Gammal. Anlända. Anlända. Mormor. Mormor. Tumme. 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 Ful. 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 Svart. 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 Sjuksköterska. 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 Tala. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Linjal. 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 Tandläkare. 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 Färg. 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 Fattig. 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 Tumme. Tumme. Ful. Ful. Svart. Svart. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Tala. Tala. Skaffa sig. Skaffa sig. Linjal. Linjal. Tandläkare. Tandläkare. Färg. Färg. Fattig. Fattig.
Äta. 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 Ledsen. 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 Ut. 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 Målning. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Tå. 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 Skicka. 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 Fisk. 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 Sluta. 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 Kropp. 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 Äta. Äta. Ledsen. Ledsen. Ut. Ut. Målning. Målning. Koka upp. Koka upp. Tå. Tå. Skicka. Skicka. Fisk. Fisk. Sluta. Sluta. Kropp. Kropp. Arbete. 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 Gaffel. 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 Kanin. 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 Stänga. Stänga. Stänga.
Stänga. Låna. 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 Lyssna. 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 Dotter. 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 Snabbt. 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 Groda. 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 Kanske. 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 Arbete. Arbete. Gaffel. Gaffel. Kanin. Kanin. Stänga. Stänga. Låna. Låna. Lyssna. Lyssna. Dotter. Dotter. Snabbt. Snabbt. Groda. Groda. Kanske. Kanske. Av. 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 Gå. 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 Blåsigt. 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 Dra. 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 Mun. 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 Brun. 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 Dryck. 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 Baseball. Baseball.
Baseball. Baseball. Familj. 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 Låg. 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 Av. Av. Gå. Gå. Blåsigt. Blåsigt. Dra. Dra. Mun. Mun. Brun. Brun. Dryck. Dryck. Baseball. Baseball. Familj. Familj. Låg. Låg. Efter. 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 Billig. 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 Känsla. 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 Hög. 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 Elefant. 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 Grön. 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 Närvarande. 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 Smutsig. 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 Bära. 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 Häst. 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 Efter. Efter. Billig. Billig. Känsla.
känsla, hög, hög, elefant, elefant, grön, grön, närvarande, närvarande, smutsig, smutsig, bära, bära, häst, häst, säker, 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 sälja, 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 håll, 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 både, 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 både. Fröken, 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 förlåt, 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 förlåt. Inbjudan, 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 skrivbord, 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 skrivbord. Betala, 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 ha kvar, ha kvar, ha kvar, ha kvar. Säker, säker, sälja, sälja, håll, håll, både, både. Fröken, fröken, förlåt, förlåt, inbjudan, inbjudan, skrivbord, skrivbord. Betala, betala, ha kvar, ha kvar.